Привет. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Höger fyra här. 80, långt krön, 60. Vänster fyra plus här. 40, höger 6, 30, höger 5 minus över krön här, ja, 40, krön i vänster 4 minus här, till höger 5 minus, 80, vänster 4 minus över krön, lucka, 4 minus här, lucka, 80, höger 3 minus här, hinder inner, 30, 3 minus, höger 5 minus här borta, 80, höger 5, 40, vänster 5, 30, öppen vänster 1 här. Bra, bra, bra. 100. Vänster 4 över krön, 80. Här, ha järnet. 80. Vänster 5 minus 40, höger 3. 5 minus 40, höger 3. Kommer här. 120. Höger 5 plus, runt här, bara full. Höger 5 plus, 100. Vänster 6, 180. Kommer vänster 3 sten inne nästan här borta. Vänster 3 sten inne här. 40, höger 4 minus, halvlång. 80. Vänster 4 minus till höger 3 sten inne. 4 minus till höger 3 sten inne. 40, krön i vänster 3 sten inne här. Vänster 3, sten inne 30. Öppen hål och höger där. Kom igen, kom igen, kom igen. Nej, jo. Va? Kom igen. Bra. 100. Krön 120. Krön 80. Krön 40, vänster 3 plus. Öppna lång. Här kommer den. 3 plus, öppna lång. 120. Vänster 2 plus nästa. 2 plus här. 150. Så ja. Höger 3 över krön. Kommer där borta. Höger 3. 40, vänster 3 minus. Går en fot på här. 3 minus här. 40, höger 2 minus. Öppnar till vänster 2. Höger 2 minus öppnar. 30, vänster 2. 30, vänster 2 här. Där borta kommer den. Tvåan, vänster 2. 100. Höger 4 plus över krön. 4 plus. 40, vänster 3 minus där. 40, höger 6 över krön. 80. Vänster 3 till höger 3 över krön. Öppna halvlång. Vänster 3 här till höger 3. Öppna över krön halvlång. Till krön i vänster 2 plus. Krön i vänster 2 plus kommer där. 40, höger 2 till vänster 3. Höger 2 till vänster 3. 50, krön i höger 3 till höger 4 plus över krön. Höger 3 här, till höger 4 plus över krön. Mål i vänster 5, järnet. Vänster 5,